i fredag kväll med Malin så hänger jag med. Hej! Erik Söder! I var då någonstans? Vi ska inte vara hemma i Sverige. Nej, vi är i Paris. Jag kommer direkt från scenen och ni får se vad som händer i programmet. Precis, så vi ses då 19:40 i Barnkanalen.